Aktuellt rubriker ikväll. Putin wanna destroy not only Ukraine. Putin wanna destroy the West, including the Sweden. Exklusiv intervju är aktuellt med Ukrainas förre president Petro Poroshenko. Minst 1000 kronor till alla bilägare. Idag presenterade regeringen nytt stödpaket. Men hur långt räcker åtgärderna? Och belägringen av Mariupol fortsätter. Katastrofläkaren Johan von Schreb är på väg till konfliktområdet och du hör honom i Aktuellt. Välkomna till Aktuellt. Ja, kriget i Ukraina börjar nu påverka den svenska ekonomin. Och för att möta de stigande bränslepriserna så presenterade alltså regeringen idag ett nytt stödpaket. Varje bilägare ska få mellan 1000 och 1500 kronor och dessutom sänks drivmedelsskatten tillfälligt. Vi befinner oss i ett allvarligt säkerhetspolitiskt läge där Rysslands olagliga och folkrättsvidriga invasion av Ukraina skapa mer osäkerhet i vår omvärld och i våra ekonomier. För att lindra de ekonomiska effekterna lägger regeringen nu fram ett omfattande stödpaket. Bland annat föreslår de att skatten på bensin och diesel ska sänkas med 1,3 kronor per liter från den 1 juni. Alla bilägare ska också få ett direkt stöd på minst 1000 kronor. Dessutom vill regeringen tillfälligt höja bostadsbidraget för barnfamiljer. För att motverka ännu större prishöjningar på bränsle vill de också stoppa sin planerade höjning av reduktionsplikten. Alltså kravet på att blanda i biodrivmedel i bensinen och dieseln. Vi kommer att arbeta så snabbt det bara går. Vi kommer att ha dialog med riksdagen och våra myndigheter för att stöden ska kunna komma hushållen till del så fort det bara är möjligt. Kan ni tänka er att stödja regeringens förslag? Vi behöver titta på de förslag som är lagda. Det som vi lägger på bordet, det är någonting som kan skapa trygghet för alla familjer. Vi kommer nu att prata med Liberalerna, Centerpartiet, Moderaterna, självklart Sverigedemokraterna. Är även öppna för att prata med Vänsterpartiet om vi kan nå enighet kring ett annat upplägg som ger en ännu större satsning. Visst fog för att vara optimistisk att en majoritet i riksdagen kan gå fram med mer omfattande förslag. Ja, Kristina Lagerström, ekonomikommentator. Hur stor skillnad kommer det här stödpaketet göra för de svenska hushållen? Ja, alltså. Den här bensinskattesänkningen, den blir ju kanske uppåt en hundralapp då om man ska tanka fullt, som det betyder. Men fortfarande så kommer det ju kanske kosta mer än 20 kronor litern framöver att tanka. Så att många kommer nog uppleva att det är väldigt dyrt i alla fall. Och samtidigt så är ju flera av de här stöden inte särskilt träffsäkra därför att alla får dem. Även de som inte drabbas hårdast. Och den typen av stöd, skattesänkning.
länkarstöd, det har ju då Socialdemokraterna tidigare varit väldigt emot. De fick ju med sig på det i pandemin, och jag tror att nu har det blivit mer naturligt att bara skicka ut stöd på det här sättet när det är kris i och med pandemin, för att det gjorde man då. Sen är det ju valår nu också förstås, och hårt tryck från oppositionen. Så att man gör det här i alla fall, även fast det kanske inte märks så mycket. Och samtidigt så är ju inflationen just nu den högsta på nästan 30 år. Det här visar färska siffror från Statistiska centralbyrån, SCB. Bland annat steg priset på en lång rad livsmedel kraftigt i februari. Skjutsa ungarna till träningen nästan varje dag. Ja, och så elräkning och så vidare, så naturligtvis så blir det mindre. Så man får ju försöka minimera bilåkandet, exempelvis släcka lampor hemma. Tomater, vitkål, lax, det är några livsmedel vars... priser ökat med över 20% på ett år. I februari var inflationstakten i Sverige på årsbasis 4,5%. Så hög har inte inflationen varit sedan i början av 90-talet. Riksbanken, även ni har sagt gång på gång, det här är nog tillfälligt. Vad tänker du nu? Ja, jo, men precis, vi har sagt så. Och med tillfälliga effekter som ligger kvar länge och överraskar hela tiden, det gör ju liksom att man börjar förvänta sig att nej, men det här kanske ligger kvar. Att inflationen är så hög just nu, vad kan det få för konsekvenser, Kristina? Ja, det ser ut som det kommer att ligga kvar ett tag. De här siffrorna som vi såg, de där ingår inte ens effekterna av kriget. För att kriget startade när man slutade mäta det här helt enkelt. Så det kommer också sen. Så det blir ju såklart att då lönen räcker till mindre. Jag tror att det här kommer att ge ett tryck uppåt i lönerörelsen nästa år till exempel. Och sen så är det också så att har man bolån så ska man ju tänka på att Riksbanken kanske inte kan hålla sig till det de har sagt. Att låta räntan ligga på noll i 2,5 år till, utan de kan behöva höja det här mycket tidigare och kanske redan i år. Så att det ska man nog lägga undan pengar för att klara också faktiskt. Tack Kristina Lagerström. Och från Ukraina så kommer idag rapporter om att bostadshus har beskjutits i flera städer. I Kiev där träffades ett 9-våningshus och 2 personer ska ha dödats där. Och vi har med oss Elin Jönsson och Niklas Berglund från Chernivtsi i sydvästra Ukraina. Ja, Elin, vi hör om nya attacker på flera håll i landet. Vad kan du berätta från din horisont, Elin? Ja, precis som sa, så var det en attack mot Kiev då i morse mot Abalon där en person dog, och sen har det också varit en attack mot ett TV-torn där 9 personer dödades och 9 skadades. Och det var ytterligare raketattacker också senare idag,
Och i Mariupol så har man 160 bilar lyckats ta sig ut ur staden, men situationen där är förfärlig eftersom konvojerna med humanitär hjälp stoppas av ryssarna och inte når befolkningen som nu har väldigt ont om både mat och vatten och dessutom inte har någon värme. Så situationen är väldigt svår på flera håll, men här i västra Ukraina där jag befinner mig så är det lugnt, det är nära den rumänska gränsen och här råder det utegångsförbud och staden är mörklagd, men annars så är det lugnt just här. Elin, det har ju hållits nya diplomatiska samtal idag och de ska också fortsätta imorgon. Hur tolkar du det? Ja, det är väldigt svårt att säga vad som kommer ske och hur man ska tolka de här. Det är viktigt för båda sidor att visa att man är konstruktiv och att man tror på förhandlingar. Men det är väldigt svårt att se att de skulle kunna leda någon vart nu, framförallt inte till fred. Om det skulle leda någon vart så i så fall till eldupphör. Men det är också svårt med tanke på de bombningar som fortsätter och den situationen som tyder på att Ryssland inte tänker sluta att attackera städerna här i Ukraina. Så det är svårt att se att det skulle leda till någonting. Men det finns vissa positiva signaler, som till exempel att den ukrainska justitieministern varit med i förhandlingarna, vilket tyder på att man ändå diskuterar vissa detaljer som kanske skulle kunna nå någon form av uppgörelse på något plan. Tack Elin och Niklas, med oss direkt från Ukraina. Och Aktuellt har idag fått en exklusiv intervju med Ukrainas förre president Petro Poroshenko. Han styrde landet mellan 2014 och 2019 och är känd som en av landets allra rikaste oligarker. En miljardär som grundade sin rikedom på att producera choklad. Poroshenko besegrades i valet 2019 och efterträddes av Volodymyr Zelensky. Poroshenko är en omstridd politiker i Ukraina. Han står bland annat anklagad för korruption. Samtidigt så ses han av en del ukrainare fortfarande som en viktig ledare. Och just nu så är han i Kiev med en civilförsvarsstyrka. Och så här lät det när jag intervjuade honom tidigare idag. Mr. Poroshenko, thank you for being with us. Thank you very much indeed. Mr. Poroshenko, today we have seen footage of shelling in Kiev that has hit residential buildings. What is your reaction? This is every day. Long 19 days which happening in Ukraine, and with that situation, I think that Ukraine pay maybe highest price. We have more than 1,300 Ukrainian soldiers and more than 1,000 Ukrainian civilians who is already killed during these 19 days by maniac, by Putin, who is the crazy aggressor. And with this situation, this waging of his crazy, unprovoked, cynical war, this is not war against Ukraine. This is the war against the whole base, against our values. There is reluctance from NATO to send Polish MiG fighters from a German base to support the Ukrainian forces. This could escalate the conflict, according to member states. What do you think about these concerns? First of all, this is not a conflict. This is the war. Big scale, disastrous, bloody war. War which bringing the humanitarian catastrophe. And this is can be nothing worse. And if Ukraine win, it would be the peace. If Ukraine lost, Putin not stop and Putin go further, it would be next countries. And that would be the continental or global disaster. We exhausted with our reserve. We need more anti-aircraft, we need more anti-tank rocket launcher, including, by the way, the Swedish Carl Gustav, which is extremely excellent, which is stopping the Russian tanks. And I want to thank the Swedish people, Swedish government, for the support. You play in a very important role. Mr. Poroshenko, let's return to NATO. President Biden has said direct confrontation between NATO and Russia would lead to World War III. Don't you see that risk?
Not at all. First of all, again, this would be Ukrainian pilot. That would be Ukrainian training, maybe even Ukrainian missiles, but we need just a Polish plane. We don't need your soldiers. We don't need you anything else. We just have a chance to survive. Very simple. As you're aware of, this weekend we heard Kremlin representatives warn Sweden again not to join NATO. This would require retaliation on behalf of Russia. How do you view these kind of threats, Mr. Poroshenko? Please, he warned not Sweden, not Ukraine, not EU and not NATO. He warned the whole world. And with this situation, please don't give him a veto right on your own future. And we should stop him by our strengths and by our unity. That's it. You have met Putin many times. What is his goal? I think, frankly speaking, I think he is a mad now. He is a crazy. And this is the crazy person with a nuclear bomb. Don't trust Putin. Nothing he promised ever happened, starting from the ceasefire and finishing with the withdrawal of the Russian troops, starting from the refugees release and hostages release and finishing with the withdrawal of heavy artillery weapons. Don't trust Putin. Putin understands only one language, and this language is the language of strength. Do you see any diplomatic possibilities? There is not existing any nation in the world who wants the peace more than we Ukrainian nation. And definitely we prefer the diplomatic ways for a solution. We want to be the democratic country, and we hate the idea to return back to the Soviet Union and to help him to create the Russian Empire or Soviet Union second edition. Putin want to destroy not only Ukraine. Putin want to destroy the West, including the Sweden. And please, let's don't allow him to do that. This is very simple. But please don't stop. Go further. Go further on sanctions. Go further on supply for us defensive weapons, including anti-aircraft, anti-missile. Because investing in Ukrainian security, you're protecting your own people. Protecting your own country, you keeping and making stronger European security. This is the test. If we can stop Putin here, Putin will stay in Russia. And my dream, I want to see Putin behind the bars upon the decision of the Hague Tribunal. He is a war criminal, and the justice, he should definitely meet with the justice. Thank you so much, Mr. Poroshenko, for taking the time and joining us tonight. Thanks. It's a pleasure. Thank you very much indeed, and hope to see you soon. Stay safe. Vi ska prata mer om vad Poroshenko säger, och vi har med oss här Oskar Jonsson från Försvarshögskolan. Välkommen. Tackar. Han talar ju bland annat om att Putin måste stoppas, annars kommer han att gå vidare. Delar du den uppfattningen? Ja, det gör jag väl i absolut i det teoretiska. Nu tror jag också att Poroshenko säger det för att få oss mer investerade och göra mer i Ukraina. Men absolut. Mm. Han säger ju också här att vi får inte vara rädda för Putin. Hur tänker han då? Varför säger han det? Nej, men väldigt mycket av det som håller oss tillbaka just nu från att göra olika saker. Alltså, dels pratar om NATO, dels pratar om att skicka vapen till Ukraina. Handlar ju om en rädsla för rysk vedergällning. Och det vet man ju aldrig exakt vad det är, utan mycket spelar ju på rädslan. Och där har ju den ryska ledningen allt att vinna på att verka så skrämmande som möjligt. Att till exempel länder som skickar vapen till Ukraina kommer bli bestraffade. Så att han säger väl egentligen syna hoten, syna en eventuell bluff. Men det är ju det som är fundamentalt svårt att veta. Vad exakt är bluffen och vad är tomma hot och vad det gäller hot? Ja, vad går
den där gränsen undrar man. Det är en fin gräns där som man ska hålla. Mm. Är det en kritik i det också? Går vi för, vi är för försiktiga? Eller vad? Ja, men från Poroshenkos håll absolut. Alltså det bombas liksom sjukhus, civila, det stoppas humanitära korridorer i Ukraina. Så att för hans del så är det ju självklart att vi är på tok för fega. Det talas om en no-fly zone till exempel, att man skulle hindra ryska stridsflyg från att flyga till exempel. Och den typen av åtgärder, så att absolut. Men vad kan du se för åtgärder framför dig i den här flygförbudszonen eller att skicka polska MIG-plan. Skulle något av det kunna bli verklighet? Ja, men absolut. Alltså MIG-planen har ju diskuterats och skulle kunna vara någonting reellt. Och det finns ju en gråzon där egentligen från. Vi skickar ju en hel del vapen till Ukraina. Och Ryssland har sagt att men det här är ett legitimt mål. Ja, men slår man mot dem i Polen, slår man mot de här stridsflygplanen på marken. Ja, någonstans där så kommer ju hela den här skalan förflyttas. Att det är inte analogt, nu är det bara Ukraina, utan det finns ju också, ja, dels så dödas det västerländska liv i Ukraina också. Så att någonstans är det en väldigt svår bedömning vart det där man ska dra den gränsen. Det har ju inte gått så bra för Ryssland i Ukraina. Vad skulle du säga, enligt många då analytiker, jag tror även du har sagt det, om det är så, kan det göra Putin nu desperat och oförutsägbar mer än tidigare? Ja, absolut. Definitivt. Och det kan vi ju se i hur de ryska operationerna förändrats. Alltså, de startade väldigt mycket med en förhoppning om att det var ett korthus som skulle falla ihop. Men sen när man eskalerat till mer tung beskjutning av civila, egentligen av ett hopp att Ukraina ska ge upp på grund av den här terrorbombningarna som de utstår. Mm. Sitt kvar, Oskar. Vi ska tala vidare om Putin, eftersom det har publicerats uppgifter i sociala medier som sägs härröra från en källa inom FSB, den federala säkerhetstjänsten, alltså KGB förr i tiden. Och den källan menar att usla underrättelserapporter är en orsak till att den ryska invasionen inte gått planenligt. Ja, enligt de läckta uppgifterna så ska FSB bland annat inte ha förutsett den starka ukrainska motståndsviljan. Något som kan ha försvårat inledningen på kriget. Och sanktionernas omfattning ska också ha blivit en överraskning. Idag så har två höga chefer inom FSB satts i husarrest. Han ser bekymrad ut. Inte helt nöjd med sina underlydande. Det är Kreml, Moskva och Putins säkerhetsråd. Invasionen ännu inte inledd. Putin närmast driver med och förnedrar en av deltagarna, tvingar fram svar så han blir nöjd. En bild av miljön kring den ryske presidenten. Nu har, enligt en rysk journalist med god insyn, två chefer inom Putins underrättelsetjänst fått sparken och satts i husarrest. Uteblivna resultat för pengar som skulle skapa proryska grupper i Ukraina sägs vara ett av flera skäl. Видимо, вот эти средства были потрачены или плохо, или безрезультатно. Ну, тем более, что мы действительно не видим никаких пророссийских групп, которые бы выходили и там и в общем действовали бы в интересах российских войск. Путинский крик в Украине. Nu inne på tredje veckan har hittills resulterat i flera tusen döda. I ett ofattbart mänskligt lidande och en enorm materiell förstörelse. Men avgörande ryska framgångar saknas. Och enligt Andrei Soldatov är skälet bakom underrättelsechefernas husarrest framförallt att de båda ska ha försett den gamle KGB-chefen Putin med felaktiga uppgifter om läget i Ukraina. Helt enkelt därför att de gav Putin den version av sanningen som de antog att han ville höra. Putin, человек, который считает себя самым информированным государственным лидером в мире, я думаю, что проблема была с ним, конечно, и она остается. Это то, как ему сказать вещи, которые будут противоречить его. Ja, det ska alltså handla om underrättelseuppgifter till Putin som kan ha gett en felaktig bild av vad som väntade i Ukraina. Och sen har då en källa inom FSB läckt de här uppgifterna. Eller en förklaring till att det blev så här. Vad säger du? Kan du beskriva vad det är som egentligen har hänt här?
Ja, nej, det är ju uppenbart att Ryssland har gått in det här med väl, i kriget med väldigt felaktiga antaganden. Och nu är det någon form av statuerande av exempel som någon som måste beskyllas för det här. Och de här FSB-cheferna verkar vara de som då ligger i farans riktning. Men det har också länge diskuterats i flera år just vad är det för information Vladimir Putin får. Att det är då underrättelsetjänster som bekräftar det han vill höra egentligen. Som det verkar ligga bakom det här. Mm. Vi kanske ska säga att det är en enormt lång Twitter-tråd. Mm. Och vi har en bild på den här tråden där den här källan skriver då att nu anklagar de kategoriskt oss FSB. Vi blir utskällda för vår analys. Ingen visste att det skulle bli något krig. Det hemlighölls för alla och vi undersöker möjliga attacker rent hypotetiskt. Och analysens slutsats måste vara positiv ur ett ryskt perspektiv. Men sen visar det sig att hypotesen har blivit verklighet och den analysen vi gjort på den hypotesen är totalt skräp. Mm. Och så här låter det genom hela den här långa, långa tråden. Exakt, och han skriver där också att ja, vad händer om en meteorit slår ner på jorden och så gör man en kalkyl. Men i det här fallet så har det hänt och nu börjar man försöka utkräva ansvar inom FSB för det här. Alltså mycket av de här antagandena som låg bakom lät som någonting som var 2014. Då det ändå funkade i Donetsk och Luhansk och det blev ett visst proryskt stöd och man lyckades få till de här separatistrepublikerna. Men då har man helt missat det som har hänt de senaste 8 åren i Ukraina. Jag måste ändå fråga, hur trovärdiga är de här uppgifterna? Ja, alltså, det är svårt att bedöma. Andrei Soldatov, som vi hörde, han har undersökt den ryska underrättelsebranschen i 30 år. Och jag bedömer han som en av de främsta inom det här området. Uppgifterna i sig låter trovärdiga, men jag är ändå ryggmärgsmässigt lite försiktig med det här. Men jag tycker att det stämmer, det som har hänt. Det är uppenbart att Ryssland gått in i invasionen med felaktiga förhoppningar. Och det är ganska naturligt att de söker ett ansvarsutkrävande. Dessutom har då Bellingcat varit ute och sagt att de har bekräftat det här med sina källor i FSB som de har. Så att jag skulle säga ganska troligt. Inte osannolikt alls alltså. Men om de är sanna, vad betyder det för Ukraina? Vad betyder det för oss? Nej, om de här uppgifterna är sanna så är det ju väldigt mycket hopp. Det talar om en väldigt, väldigt låg moral och att man inser att man getts in någonting man absolut inte kan vinna. Man har svårt att få till en politisk lösning för det. Och det är också därför jag läser lite försiktigt. För att det finns ganska mycket hopp där som skulle finnas intresse för andra parter att publicera egentligen. Men igen, om de är sanna, vilken förhoppning ska vi sätta till att FSB gör sig av med ledaren till slut? Ja, alltså FSB är ju den viktigaste institutionen skulle jag säga i Ryssland för att Putin ska behålla sin makt. Samtidigt ska jag säga att hela systemet är ju utformat för att stå emot liksom internt missnöje, folkligt missnöje. Så det är väldigt svårt att veta hur det där spelar ut. Hur viktig roll spelar FSB i invasionen? Ja, men ganska stor roll. FSB har en stor roll i det nära utlandet och de har också det är egentligen en inrikes säkerhetsunderrättelsetjänst, men de har också en utrikesdel som jobbar mycket i Ukraina. De är ansvariga för saker som att rekrytera källor, ordna politiska lösningar, få in sina personer på plats. Så att de har en stor del också, men framförallt då som främsta informationsflöde till Putin. Den andra huvudsakliga underrättelsetjänsten är Sverige. Det var den chefen vi såg bli utskälld här precis på TV innan. Men att det här nu blir offentligt, vad ser du för framtiden när det gäller informationsföringen och FSB? Mm. Ja, förhoppningsvis så får vi höra mer källor inifrån som kan ge sådana bilder. Sen är det ju ett väldigt, väldigt slutet system och det skulle ju såklart betraktas som förräderi.
om man talade ut mer. Så att det är väl därför det är intressant att den här kom ut, även om det är svårt att verifiera exakt hur trovärdigt det är. Tack, Oskar Jonsson, för att du kom till Aktuellt. Ryssland ska ha bett Kina om hjälp med militär utrustning, det uppger en amerikansk källa. Samtidigt så går USA... ut med en skarp varning till Kina att inte bistå Ryssland i kriget om landet inte ska drabbas av liknande sanktioner som vidtagits mot Ryssland. Kina förnekar officiellt uppgifterna. Vi har flera gånger berättat om lidandet inne i den belägrade ukrainska staden Mariupol. Bland annat om en höggravid kvinna som skadades i attacken mot en förlossningsavdelning i Mariupol i förra veckan. Enligt AP fick kvinnan livsuppehållande behandling, men varken hon eller barnet klarade sig. Bilderna från när det hände är hemska. Hon blev symbolen för gränslös grymhet. Den höggravida kvinnan som bars ut på bår efter att ett barnsjukhus i staden Mariupol attackerat. Kort efter attacken transporterades hon tillsammans med två andra gravida kvinnor till ett närliggande sjukhus där läkare... försökte rädda deras liv. Поки її реанімували, проводили протишокові мероприємства, ми зробили кесарево розтин, дістали дитину без ознак життя. Протягом більше півгодини реанімація дитини не дала результатів, потім ще півгодини чи більше реанімація матері без результатів. Загинули обидва. Enligt Mariupols kommunfullmäktige dog ytterligare 3 personer, varav 1 barn. Och 17 skadades i attacken mot barnsjukhuset den 9 mars. En av dem som överlevde är Mariana Vishergiskaya.
лежали в палатах, у нас повылетали стекла. Окна, рамы и все несущие стены. Мы не знаем, как это произошло. То есть мы сидели у себя в палатах, кто успел накрыться, кто не успел. Den här gången klarade hon sig. Men krigets fasor här i det hårt drabbade Mariupol är ännu inte över. Ja, välkommen Johan von Schreb, professor i global katastrofmedicin. Du är på väg ner till kriget, eller i alla fall till Moldavien, för att på uppdrag av WHO samordna den här internationella hjälpinsatserna i Ukraina. Vad kan du göra där? Ja, nu initialt. Så ska vi faktiskt ha utbildningar i Moldavien som känner sig hotade och just kunna hantera masskadesituationer. Och som vi såg på de här bilderna när bomberna faller ner och folk blir skadade. Men det är ju en väldigt obehaglig situation på det sättet att man får ju nästan stå och titta på folk som dränks och sen så vara beredd att försöka återuppliva dem. Så att det är ju man känner sig väldigt nästan förlamad utifrån hur situationen ser ut och behöva ta hand om konsekvenserna av det här fruktansvärda kriget. Men vi måste ändå göra det. Vi måste ändå ta ner någon form av hopp till det här området. Och det försöker vi göra nu från det här centrum för hälsokriser där som jag leder på Karolinska institutet. Men det är Ukraina du, eller du är i Moldavien, eller du börjar i Moldavien. Ja. Vad behövs i Ukraina? Vad kan du göra? Alltså vad som behövs nu, och det ser vi på de här bilderna, det är att det blir ett stopp på bombandet och på attackerna på civila. Att människor i Mariupol kan få komma därifrån, att man får in förnödenheter. Vi har pratat med kollegor från Läkare utan gränser som fortfarande befinner sig i Mariupol nu. Och de har ju inte ens vatten att dricka, de går inte att tvätta händerna, det finns ingen mat, det är kallt. Man kan inte operera för det finns inga läkemedel, så det är en fruktansvärd situation som de här människorna befinner sig i. Vi måste göra vad vi kan för att, men i dagsläget så går det ju inte att göra så mycket. Mm. Nej, det är just det. Ja. Vad kan ni göra i Ukraina egentligen? Vad tänker du? Ja, alltså jag får man jämföra med lite grann IS och Syrien och det sättet som det fungerar där. Att man skulle ju vilja att de här krigets lagar respekteras och väldigt mycket av det arbete som jag gör och det arbete som Läkare utan gränser gör, men att det bygger på att man respekterar krigets lagar. Att sjukhus ska vara fredade, att man inte attackerar det här röda korset utan att det är en fredad zon. Men idag går inte det för att Putin vill inte ens acceptera att det är ett krig utan han kallar det för att i stort sett att det är terrorism. Terrorister som bekämpar honom. Och på samma sätt var det ju i Syrien. Och då är hela spelplanen liksom ryckt åt sidan. Och då är det väldigt svårt som internationell personal att komma in och göra någonting. För vår säkerhet blir ju också utsatt då i de lägena. Ja, vad är alternativen? Om ni kör in med en konvoj så skulle det kunna vara ett mål då för attacker. Och ni kan se som terrorister rent av. Vad har ni då för alternativ? Hur kan du agera? Alltså jag jobbar ju i Afghanistan när faktiskt i samband med att Sovjetunionen lämnade. Och då var vi illegalt med Läkare utan gränser i landet. Så att det är ju det svåra dilemmat man har. Ska man annonsera att man är, det här är vårt sjukhus, bombar inte. Eller som Läkare utan gränser och andra organisationer har gjort i Syrien. Att man är där i hemlighet helt enkelt och bara civilbefolkning. Men det är ju en enorm risk förstås. Inte bara för de som jobbar där utan också för de patienter som kommer dit. Att det här blir en måltavla. Så att det är en ohållbar situation och det är
några sådana dilemma som är jättesvåra och där man måste välja vad kan man göra och vad är de negativa konsekvenserna om man nu försöker göra det på det här sättet, att man jobbar utan någon överenskommelse. Ja, du lär ju hamna i det dilemmat. Hur tänker du då? Du har jobbat i smyg tidigare. Alltså, en sak jag vet, man kan inte lösa det här från Sverige, utan man måste vara på plats, man måste hitta de här finurliga lösningarna, man måste på något sätt luska reda på hur man kan arbeta, och då måste man ha förståelse för kontexten, man måste ha lokala medarbetare, man måste diskutera med kollegor för att så förstå hur ska man kunna göra någonting i en situation som ter sig omöjlig att jobba i. Men det går att hitta de där sprickorna i muren, det går att göra små saker, och det är det vi måste hitta, men det kan man inte göra ifrån Sverige, utan då måste man vara. Där eller då inne i Ukraina. Men skulle du säga att i nuläget är det mer av förnödenheter än kanske läkarexpertis?